roligast då? Spjut och sprint. Häck. Sprint och längdhopp. Varför har du valt friidrott för? Ja, men det var jätteroligt att se så många olika grenar. För att jag går på friidrott och tycker det är kul. Det verkar roligt och det finns så många grenar. Vad har ni gjort hittills i veckan? Häck, sprint, kula, höjd och längd. Vilken är den gren som du tycker om minst här? Jag tror att det är kula. 800 tror jag. Spjut och kula tror jag. Vad tycker du om Borgsmö då, som friidrottsanläggning? Det är fint här tycker jag. Tänker ni komma tillbaka? Ja, självklart. Ja.